Alltså. Ja, prova där fram. Ni två. Här är lite rullgrus ut. Här är bra. Såga på det bara. Här svänger lite grann då. Bra. Ja, jag kom nu. Bra, bra, bra. Nu är det full matte. I men ut. Bra. Gruppen. Nu känner jag igen den. Härligt. Jag har kliv på här nu. Det går håll i bara. Ja, men.